lika nöjd som du var förra gången, lika missnöjd känns du idag efter att ni förlorar och blir faktiskt nollade till och med här mot Brynäs? Känslan var att Brynäs tog tag i taktpinnen här, och vad säger du om matchen? Att de tog tag i taktpinnen och släppte den inte speciellt många gånger. Det är klart vi har några chanser och lyfter upp spel, och vi spelar först 8 minuterna tror jag i deras zon i tredje perioden, men det händer inte riktigt någonting. Jag tycker vi fastnar i hörnerna, och får vi iväg, liksom, vi är på väg att skapa någonting, då täcker de ett skott, eller vi får inte tag på returerna. Nej, jag tycker att det är en, jämfört med torsdag tycker jag att det är en blek insats från oss. Vi har inte, vi startar framförallt inte matchen på det sättet som vi vill och ska och borde göra. Och jag tycker inte att det finns en ursäkt eller bortförklaring till det. Vi kan inte vara speciellt trötta eller någonting. Jag tror att det sitter i skallen att vi, jag vet inte om vi har med oss Brynäs-matchen från förra gången där vi ungefär vann lika lätt som de vann lika lätt idag, om det har någon betydelse. Men vi måste försöka och liksom reda ut varför vi har svårt att leverera på topp flera dagar på raken. Så känslan är ju att det blir en jättefrustration hos dig som ledare, för du vet ju om det, du tryckte på att vi måste uppträda som Växjö-matchen och Brynäs borta. Ändå så får du inte se det från dina spelare. Vad kan du göra mer än att säga till dem? Jo, men vi får se det från några av våra spelare. Det är väl en del som kanske håller på att försöka lära sig det här, men jag tycker augusti, september, oktober, november, det borde liksom börja präntas in i skallen, och att man borde börja förstå att SHL, om du ska vinna, då ska man spela som vi gjorde förra matchen eller som Brynäs gjorde idag. Då ökar dina chanser att vinna. Ja, för nu är det, vi var inne på det, vi ska inte tjata om det, men det är ändå ett faktum, precis som vi konstaterar här, att det är 10 senaste, så är det 5 vinster, 5 förluster. Är det där man Redhawk står idag, helt uppenbart? Ja, det är det ju. Det är ju sanningen att vi är upp och ner, och när vi är upp då är vi väldigt bra, och när vi är så här då är vi mindre bra. Och som jag sa, som tränare och ledare för laget, så är det mitt jobb att försöka pränta in att om vi ska avancera och vinna fler matcher, så måste vi förstå bättre vad vi har för identitet och vilket lag vi vill vara. Och det har vi gjort sedan augusti, men vi är uppenbart inte färdiga. Finns det några spelare du vill framhålla som ändå du tycker gör det du kan förvänta dig av dem? Ja, jag tycker ju lite grann att det är vår stomme som gör, men den som jag vill framhålla då är Volden, tycker jag. Det hade kunnat vara mer än 2-0, det är ingen snack om det. Jag tycker han gör en väldigt bra match. Du väljer ju Mikström lite i kedjorna också, och gnäller lite på folk i tredje. Får du effekt då? 8 första minuterna är du inne på? Ja, det är svårt att säga. Jag har försökt att... Ibland kan man hitta energi genom att byta folk, och det var väl stundtals där det målet som nu är i högklubbar, det är ingen snack om, men de spelare, de hade några farliga anfall på gång där, men överlag så tycker jag att vi inte riktigt uppträder tillräckligt. Ja, vi skapar inte tillräckligt. På tal om att skapa, Konstantin Komarek har varit in och tränat här i veckan. Kan du ge någon form av lägesrapport på hur det ser ut för honom att komma i spel inom kort, eller hur ser det ut? Nej, jag kan nog inte säga, men det, vad sa jag sist, 10 dagar, så säger jag att det är i alla fall en vecka då. Han ska kanske... Men han är bortrest här ett par dagar och sen han kommer tillbaka då får vi se om han är beredd att börja träna med laget. Han kanske behöver börja träna med laget i x antal dagar innan det blir match. Så att vi får ta det, får fråga mig igen här i slutet på veckan.